I den här filmen så ska vi introducera begreppet serier och se på lite exempel på hur man kan tänka kring dem. Men vi börjar med begreppet talföljd. Som man hör på namnet då, så är en talföljd en följd av tal och vi tänker oss att det är en oändlig följd av tal. Så det är oändligt många tal uppräknade i en viss ordning. Och en sån här talföljd som består av en massa tal på led här. En sån talföljd är konvergent mot ett tal A. Om för varje tal epsilon större än noll finns ett tal, N, så att avståndet från AN till det där talet A är mindre än epsilon för alla N som är större än det där talet N. Då. Så det betyder att om man har något, specificerar något litet avstånd, så kan vi få avståndet från talen i den här följden till det där gränsvärdet A. Vi kan få det avståndet mindre än det där vi har specificerat. Bara, vi, bara genom att gå tillräckligt långt fram i talföljden. Så alla tal tillräckligt långt fram i talföljden ligger på avstånd mindre än det där epsilonet. Eh, i så fall då. så det, bety, det är det det betyder, att den här talföljden är konvergent. Begreppet serie. En serie tänker man på som en oändlig summa av tal. En oändlig summa av tal på det här sättet. Och Vi säger att en sån serie är konvergent med summa S. Om talföljden av partialsummor, sn som är sån att man alltså hugger av den här serien vid något ändligt ställe, N här. Och tar den summan och bildar summan så långt, kallar det för SN. Då får man ju en följd av tal, följd av partialsummor. Då säger man att serien här är konvergent med summa S. Om talföljden av partialsummor, SN, är konvergent mot S. På det här sättet vi såg här uppe då. Ett exempel som ni har sett tidigare på serie tror jag det är geometrisk serie. Det är en serie av den här typen där så fort man tar kvoten på två, av två på varandra följande eh, tal i, i summan så får man samma kvot, då, nämligen i det här fallet A. Så den här är en geometrisk serie med kvot A. Då. Man får den på det här sättet. Och eh, En sån serie är konvergent med summan 1 genom 1 minus a. Om det där talet a har ett absolutbelopp som är mindre än 1. Om absolutbeloppet av a är 1 eller större, då är den geometriska serien divergent. Så är det. Och det här kan man bevisa genom att se, man skriver upp partialsumman efter en steg. Det vill säga summan från 0 till N av a upphöjt till k. Då. Så. Den blir så här. 1. När, när k är 0 här, så får man a upphöjt till 0. Det är 1. När k är 1, får man a upphöjt till 1. Så det är den. När k är 2, får man den. Så den ente partialsumman, det är den här parentesen. 1 plus a plus a2 och så vidare upp till an. Det är den här vi ska se om den har ett gränsvärde när n går mot oändligheten. Och för att se det då, så multiplicerar vi den med 1 minus a. Då kommer vi att få en massa termer som tar ut varandra. Nämligen om vi tar 1 gånger a här så får vi a. Men om vi tar minus a gånger 1 här så får vi minus a. Så de tar ut varandra. I själva verket tar alla termer ut varandra utom den första och den sista. Så tar vi den partialsumman gånger 1 minus a, så får vi 1 minus a upphöjt 1 plus 1. Den sista termen får vi genom att ta den gånger den. Det blir den. Om vi nu di dividerar med 1 minus a på båda sidor, då krävs det att a inte är 1 förstås. Dividerar med 1 minus a på båda sidor, då har vi skrivit den här partialsumman, den ente partialsumman, på en, en form här. 1 minus a upphöjt 1 plus 1 genom 1 minus a. Och vad händer när n går mot oändligheten? Jo, om a här har ett absolutbelopp som är mindre än 1, då går a upp ett n 1 mot 0. Och kvar står det där då? Om, om a har ett absolutbelopp som är större än 1, då får vi inget gränsvärde här. Så då är den här serien divergent. Så geometrisk serie, viktig typ av serie. finns då. Andra typer av serier kan vara Svårare faktiskt att analysera om de är konvergenta och ännu svårare kan det vara att säga vad summan av den där serien blir. Vi ska titta på några verktyg man ändå kan använda. Ett är jämförelsesats. Det finns olika jämförelsesatser. Den, den mest grundläggande är den som står här, som gäller för positiva serier. Om, om, om A N och B är två följder av positiva tal och så vill vi jämföra serien säger något om konvergensen av serierna summa AN och summa BN. Så om vi tänker oss att AN är mindre än lika med BN för alla n, då, eller i alla fall för alla n som är tillräckligt stora. Från och med något tal så är AN mindre än lika med BN. Om vi då vet att serien med, med, med termer BN är konvergent, det vill säga den summan av alla de här större talen, om den är konvergent, i så fall måste summan av de mindre talen också vara konvergent. Observera att det är viktigt att de är större än noll här. Så att om, om summa b är konvergent, då måste summa AN också vara konvergent under det här antagandet. Och tvärtom på samma sätt. Om vi vet att den mindre summan är divergent, då måste den större summan också vara det. Då ser om summa AN är divergent, då följer att summa b är divergent också. Det här påminner ganska mycket om motsvarande jämförelsesats för generaliserade integraler som ni kanske kommer ihåg från en tidigare film. Och vi ska se fler exempel på hur man kan använda faktiskt um, integraler för att avgöra om serier är konvergenta eller divergenta. Ja, då ska vi se på Cauchys um, jämförelsesats. Där man det kan, jäm, kan analysera konvergens av serier med hjälp av integraler och tvärtom faktiskt. Så att om vi har, Den säger så här, om vi har en positiv funktion, f, eh, som är kontinuerlig och avtagande på intervallet x större än lika med 1, så, så säger satsen att den här serien, där talen i serien är fs funktionsvärden i heltalspunkterna, så den serien och integralen från 1 till oändligheten av fx dx här. De är antingen båda konvergenta eller så är båda divergenta. Så vet man att en av dem är konvergent, då måste den andra också vara det. Vet man att en av dem är divergent, då måste den andra också vara det. Och det gäller alltså när det ser ut precis så här och funktionen är positiv kontinuerlig och avtagande på intervallet x större än lika med 1. Och man kan lätt övertyga sig om att det måste vara så ifall, bara genom att rita en bild. faktiskt. Om vi har kurvan här, y lika med fx, så kan vi ju tänka på den här integralen som arean under kurvan. Det är en tolkning av den integralen. Den här serien, summa fk, det är precis areorna, den sammanlagda areorna av de här rektanglarna jag har ritat här. Varför, så? Varför är det då? Jo, den första rektangeln den har längd 1 och höjden på den är, det är y-koordinaten här. Men det är ju f av 1. För den punkten ligger ju på kurvan. och y, Kurvan är y lika med fx. Så höjden av den rektangen är f av 1. Arean av första rektangen här är alltså 1 gånger f 1. Så det är f av 1. Arean av den andra rektangeln den har längd 1 och höjd f av 2. Så arean av den är f av 2. Arean av den rektangen är f av 3 och så vidare. Så den här summan här, den här serien, det är summan av de här rektanglarna som jag har ritat här. Och Vi ser ju att, att de är, deras sammanlagda area är större än arean under kurvan. Så det betyder att den där integralen är mindre än eller lika med den serien. Men vi får nästan tvärtom också. Om vi tar de här rektanglarna och flyttar dem ett steg åt vänster, så den första rektangeln hamnar här. Den andra rektangeln, den hamnar här. Den tredje rektangeln hamnar här. Och så vidare. Då är det den här rektangeln har area F1. Den rektangeln har area F2. Den rektangeln har area F3. Och så vidare. De röda rekt rektanglarna här. Då blir det en rektangel blir över, va? nämligen den första. Men om vi bara tittar härifrån. F av 2 är arean av den röda triangeln. Den ligger ju under kurvan nu. Så summerar vi de här rektanglarna så är deras sammanlagda area mindre än arean under kurvan. Den första rektangeln blev över då, den som hade area f av ett. Men resten av rektanglarna kan vi summera och få att deras summa måste vara mindre än integralen. Då. Det syns i bilden här. Så det betyder att vi har visat att, att summan från och med k av fk här, är mindre än eller lika med den här integralen, som i sin tur är mindre än eller lika med hela serien från 1 till oändligheten. Så det betyder, eftersom allting är positivt här, att om den integralen är konvergent, då måste, om den serien är konvergent och blir ett ändligt tal, då måste den integralen också konvergera mot ett ändligt tal. Och om integralen konvergerar då måste den serien från och med nummer två konvergera. Men den första termen, f av 1, den kommer ju inte avgöra om serien konvergerar eller inte. Det är bara ett tal man kan lägga till eller dra ifrån. Konvergensen avgörs ju här. På de sista oändligt många termerna. Så att Det betyder att om den integralen är konvergent, då är den serien konvergent. Men då är också den ursprungliga serien från och med 1 konvergent. Så det, det, det betyder alltså, och, och tvärtom. Om serien, om integralen är, är divergent här, då är ju den serien större än integralen. Så då måste den också vara divergent. Och om serien är divergent, då måste integralen vara divergent. Så vi ser att de kommer ha samma konvergensegenskaper, serien och integralen. Antingen är båda konvergenta, eller så är båda eh, divergenta. Här ska vi se ett par exempel på det vi just gjorde med Korsys jämförelsesats, Cogys integraltest. F av x lika med 1 genom x, det är lätt att se. Det är en positiv kontinuerlig och avtagande funktion på intervallet x större än lika med 1. Vi har tidigare i någon film sett att integralen från 1 till oändligheten av 1 genom x är divergent. Det följer av Korsys jämförelsesats, då, Korsys integraltest, att summan 1 genom k, när k går från 1 till oändligheten, är divergent. För Den måste ha samma konvergens-divergens-egenskaper som den. Så Det här brukar kallas för den harmoniska serien. Alltså 1 plus en halv, plus en tredjedel, plus en fjärdedel, plus en femtedel, plus en sjätte del och så vidare. Den serien är divergent. Den går mot oändligheten. Å andra sidan, fx lika med 1 genom x2, den funktionen är också positiv, kontinuerlig, avtagande på intervallet x större än lika med 1. Men integralen av 1 genom x2 på intervallet från 1 till oändligheten, den integralen är konvergent. Det har vi sett i en tidigare film. Och det följer av Cauchys integraltest då, att summan av de här talen, 1 genom k2, när k går från 1 till oändlighet, den serien är konvergent. Observera att serien och integralen inte är lika. Så när vi räknade ut den här integralen så tror jag vi fick att, att dess värde var ett. Seriens värde kommer inte vara ett. Utan det vi vet är att serien är konvergent. Den blir ett tal. Summan av de här termerna blir ett tal. Men vi kan inte säga exakt vad det talet blir. Det är lite svårare faktiskt att analysera precis vad den här seriens summa är. Men vi vet att på det här sättet så vet vi att den är konvergent.